Hej Lupa, jag är inne på Coop nu, här är vi på ett ställe där jag är på väg och ska dra hem igen. Och så. Jag har köpt saker. Jag har blått hår nu. Det ser lite livet ut, men det är blått. Och ja. Där vi går upp i alla fall. Det är ute här. Och jag tar på min strumpa precis. Skit och skönt. Men jag har typ 27% men det skiter jag i. Min andra mobil är hemma. Så den ska jag ta. Och så tänkte jag typ så här. Sätta igång lite musik hemma på min högtalare. Och så här dundra lite musik. Dundra lite musik och så. Jag har ganska många som tittar på mina klipp just nu. Här i Storvik. Tittar på mina klipp. Men. Storvik är ganska litet, men det är ändå stort. Större än Hofors. Men jag bor i alla fall i Storvik och Hofors. Förut så bodde jag bara där jag bor nu. Och de förra klippen så hade jag renoverat. Jag har fortfarande likadant. Som ni kanske har sett. Nej, det har ni inte, för jag har inte lagt ut någonting där. Den senaste videon som kom. Den var i skolan. Då jag var blond. Det var i skolan. Och jätteprisat för att det satt en lärare där. En extra lärare som jag gick runt och jobbade med. För att jag hade jättesvårt. Men. Ja. Det var då en extra lärare som satt bredvid mig. Och hon bara, prata på det. Och alltså. Ja. Men. Nu är jag i alla fall på väg hem. För när jag vågade in på komfort. Det blir pinsamt om jag går in där själv. Jag har alltid funderat på att gå in här. För nu har de öppet. Jättemånga undrar när nästa video kommer ut. Och den här kommer komma ut. Det ser ni nu. Men. Ja. Jag är då snart hemma. Typ. Men alltså. Jag ska titta posten. Och, jag hatar postbilarna. För att de har ratten och det är på fel sida. Men det är för att de ska kunna lämna och leverera posten sittandes. Och sånt shit. Och jag hatar mina strumpor. Strumpor i tofflor, det är inte en hit. Inte. Icke san icke. Men alltså. Ja. Här kom den bussjäveln också. Samma som igår. En jävla taxi. Och min jävla strumpjävel. Men oj, ursäkta språket. En jävla lastbilsjävel. Lugnt, kan det ta det ett tag? Alltså det ser ut som att det ligger ett lik där borta. Men det gör inte det. Det är en jävla stenjävel. Varför stannar alla bilarna där hela tiden? Och får en damp över. Och jävlar. Det går bra nu.
kommer en människa här borta. Så. Hon gick där. Det är inte varmt idag. Där igen. Fan Oliver. Sitter mamma här nu. Dör jag fan. För mamma hon bor inte här. Hon bor i Hofors. Men hon brukar vara hos grannarna. Jag är typ hemma. Ska titta på posten. Kom tillbaka när jag har gått upp för backen. Men alltså på riktigt, orkar inte. Jag har så pizza. Nu lämnar jag er här med min andra mobil. Som bara fått 59% medan jag var där borta. Men skit i det. Kommer snart. Så. Så tar vi med oss mobilskiten. Into my stuff. You got it, man. Så. Ska jag gå in på snapparen här. Jag får massor av snapparen här. Ni kan adda mig på Snap. Jag heter så. Vänta.
Ni som inte har mig på Snap redan kan jag ta. Jag ska snart ta fram och hålla på och logga in så. Det är jag. Där ser jag, vänta. Hallå, jag vill se. Så, vad gör man så? Där. Så det är bara liksom att... Det är bara att skanna liksom. Så ni tar fram Snapchat och så knäpper ni kort här så kommer jag fram. Så. Jag ska ta fram lite music. Nu är hon rödhårig. Nu fick jag en till fråga, det var vad jag hade för BH-storlek och det behöver egentligen ingen veta, men 75A och 75B. Nu har jag B på mig. Nu ska vi se här. Jag har fått en tell också. Där var mobilen. Oj. Tre stycken frågor om vad jag har för ljud. Vad jag heter min ljudkanal. Men i alla fall, nu ska jag dra och fixa min... Högtalare, hoppas att den har landat klart. Ja, det tror jag. Jag flyttar här typ. Jo. Sitter och filmar på den här. Det är min högtalare. Man ska kontakta sig. Till Så. Om ni tycker att jag har dålig musik, smak så tack. Yo, Kiwi, thank you, bro. Oh, fuck me.
jag hade det ganska bra, bra, bra. Men med det jag missade morster och brände para i stan. Ja visst, det var fult att bara dra, tagga, tagga. Men du är inte hon som jag visste bära mina barn. Ey, walla du var keff mot mig. Jag kunde inte lita på dig, jag var bäst mot dig. Och ni förstår mig, det var inte samma som förut. I vårat slut, men i alla fall, vilken brud har han ens i så. Okej, nu ska jag snacka lite här. Det här skulle bli en vlogg. Men den var inte perfekt, kan man ju säga. I alla fall. Tack för att ni tittade på den här. Långtråkig som fan. Men ändå. Jag har ett tråkigt liv. Det kommer komma fler. Och jag gjorde den här bara för att alla ni, eller de på min snappa, ja nu kommer en till video, här kommer den. Så ja, jag kommer inte kolla igenom den här videon utan jag kommer bara lägga ut den utan att redigera eller någonting så. Hej då!